Hej allihopa, mitt namn är Agnes Hedegård och det här är min svenska YouTube-kanal. Jag har en engelsk YouTube-kanal också, men jag kände för att jag ville göra svenska videos. Så därför startar jag den här lilla kanalen. Och på den här kanalen kommer ni få följa med på mitt vardagliga liv genom vloggar. Följa med på roliga collabs med andra YouTubers och bara få massa härlig energi och kärlek. Det är mitt mål med den här kanalen, att bara sprida massa bra energi och massa kärlek. Så ja, och för att inte den här videon ska bli alldeles för kort så tänkte jag att jag ska svara på 5 frågor som ni har ställt mig. Är du vegetarian? Om inte, vill du bli det? Nej, jag är inte vegetarian. Det är absolut något jag skulle kunna tänka mig att bli. Varje vecka försöker jag äta åtminstone 2 dagar vegetariskt. Mitt bästa skönhetstips är när det kommer till hudvård, om man använder mycket smink, det är att ta ungefär en vecka helt utan smink. Det gör verkligen under för din hy. Det har hjälpt mig jättemycket, för jag använder smink sjukt mycket nu för tiden och ibland är jag dålig på att tvätta bort det. Så när jag väl tar en vecka utan smink, eller tar bara några dagar utan smink och låter huden få vila, så mår min hud så mycket bättre. Men det handlar också om att ha bra produkter när du tar bort sminket. Alltså jag brukar oftast gilla nude färgade läppstift. Eller sådana som är lite, vad ska jag säga, lila, kalla lila toner. Fast det är fortfarande nude. Som det här som jag har på mig nu, det är från Rebecca Stella. Jag tror den heter antingen Hello Stranger eller Kiss Me Stranger. Den kommer ploppa upp här. Någonstans, eller där, men här tror jag. Kanske vi kan göra lite fint. Åh, det är sjukt bra. Jag älskar formulan. Den är så här krämig och lägger sig jättefint på läpparna. Någonting som jag inte kan klara mig utan i vardagen, det är nog absolut läppsil. Eller läppbalsam. För att jag hatar att hålla läppar. Det är typ den värsta känslan jag vet. Så läppsil och min mobil och tuggummi. Parfym har jag också. Alltså jag har shit många must-haves. Men mobilen är absolut ett måste. För att där har jag verkligen allt mitt liv. Alltså mail och nummer och allt. Nog för att man har sociala medier och sånt. Men när det kommer till jobb och sånt så har jag mobilen nära till hand. Alltså det är liksom allt det är i min mobil. Jag blev scoutad som modell när jag var 15 år. Hemma i Arvika på Arvika-festivalen. Och jag tänkte att jag kommer göra en mer ingående video om hela modellandet och hur jag blev modell och hur allt det där gick till. Så om ni vill ha det så tumma upp den här videon eller lämna en kommentar. Det var allt för mig hörni, och tack så jättemycket för att du kollade. Så nu tänker jag att jag lämnar bollen över till er. Och ni får fundera på vad ni skulle vilja se mig göra i kommande videos. Så lämna en kommentar i kommentarsfältet om vad ni skulle vilja se mig göra. Eller vilka ni skulle vilja se mig göra collabs med och så vidare. Sen så får ni absolut inte glömma bort att tumma upp videon. Och framförallt, prenumerera på den här kanalen. För det är en ny kanal, helt ny. Helt ny. Du kan vara den första som kommer börja prenumerera på min kanal. Så tack så hemskt mycket för att just du kollar på min video. Och glöm inte bort att du är så himla bra på att vara du. Och ingen annan kan vara bättre på att vara du än du. Shit vad det var komplicerat. Men hur som helst. Du är bäst. Älskar dig själv. Och här kommer massa kärlek från mig. Puss, hej, kram. Love you. Och vi ses i nästa video. Hejdå!